gläder vår Herre att se att så många har kommit till kaffet denna välsignade dag. Prosten är här nu! För Katulf igen då. Ja. Nej, men Sofia, först på plats, ser jag. Nej. Okej. Okay. Ja, för Emil, han skulle lära Ida och det oskakar jag här. God dag. God dag, Anton. God dag, prosten. Välkommen. Tack. Ida, sjung något för prosten. Ja. Förbannat. Ida! Jo. Amen. Innan vi inleder dagens husförhör så vill jag att vi tillsammans sjunger första versen i psalmen Din klara sol. Ja. Din klara sol går mot ögon. Jag tackar dig min Gud med kraft och mod och livet jag höjer. Varsågoda och sitt. Anton. Ja, då börjar vi dagens husförhör med att tillsammans läsa ur första Mosebok kapitel 1. Vers 27. Fia, ja. Varsågod. Och Gud skapade bäst att idag vill ha besiktning om sannolikt här ska vi ha besiktning till hemligt fåglar motstånd. Alla ville ju så fint på jorden som frukt som man fröker upp det jorden ägade aldrig. Tack Fia, just det. Gud skapade alltså Adam och Eva, det kommer ni ihåg. Ja. Ella, varsågod. Då kan du läsa om Edens lustgård. Och Herren Gud planterade en trädgård österut i Eden, ja, där han satte människan som han hade.